Hej och välkommen tillbaka till en ny video! Kan du också skrika? Idag tänkte jag utforska om det är farligt att träna när du är sjuk. Och i så fall, hur farligt är det? Ja, vad kan hända liksom? Vad är det som händer? Men nu innan videon börjat så lämna gärna en like om ni gillar såna här videor. Okej, så först ut, är det farligt att träna när man är typ förkyld eller såna grejer? Och enkelt svar är, kan vara. Eller ja, rättare sagt. Är man förkyld så beror det delvis på hur förkyld man är. Det vill säga hur stark din inflammation är. Men också hur långt du kommit i ditt förkylningsstadiet så att säga. Liksom, är det början av förkylningen eller slutet av förkylningen? Om det skulle vara så att det är i början av förkylningen, då ska du inte utsätta dig för träning. För då är din inflammation starkare och det blir inte bra. Det som det oftast leder till om du tränar med en inflammation i kroppen då, som det heter, det är hjärtmuskelinflammation. Och vad fan är det, tänker ni? Det tänkte jag med. Jo, om man har en inflammation i hjärtmuskeln så försämrar det hjärtats förmåga att pumpa ut blod i kroppen. Och som ni förstår är inte det så bra. Och detta kan man då få i alla åldrar. Och det kan hända även fast du är frisk för övrigt då, förutom din förkylning eller vad du har. Orsaken till hjärtmuskelinflammation är nästan alltid virusinfektion. Typ som förkylning, halsont och feber och så vidare. Och risken för att då få den inflammationen i hjärtmuskeln ökar om du utsätter din kropp för tungt arbete eller träning under tiden som du har de här symptomen då. Ofta så läker detta av sig självt och det är ingen långvarig effekt. Men i vissa fall så kan den bli kvar och lämna spår. Och då kan det bli så att du får hjärtsvikt. Vilket såklart inte är bra. Då kan du till exempel behöva vårdas på sjukhus för att övervaka hjärtats funktioner, att de funkar som de ska. Och det är väl ingen som vill det. Men vilka symptom är det man främst ska undvika att träna med då, undrar ni? Det undrar jag med. Jo, främst är det halsont, feber, hosta. Men även värk i kroppen, ont i bröstet och andfåddhet eller svårigheter att andas. Undvika att träna med de symptomen så slipper du den där hjärtmuskelinflammationen. Enkelt. Även om risken inte är så stor att du faktiskt får den inflammationen i hjärtmuskeln, så kommer du nog ångra dig efteråt om du är en av dem som faktiskt får det. För att du inte kunde vänta med att träna. Men så vadå, kan du träna med täppt näsa och snuva och så då? Ja, så kan du utan riktigt löpa någon risk av att få någon farlig inflammation eller något liknande. Men avstå gärna direkt från träning om du känner att du har en förkylning på gång. Detta för att din kropp när du blir sjuk behöver all vila den kan få för att bekämpa viruset eller bakterierna du fått i dig. Så genom att träna kan du istället förvärra dina symptom då kroppen inte får sin vila som den faktiskt behöver, utan du utmattar den med annat, alltså träningen. Och det kan i så fall leda till att du istället inte kan träna på en längre period för att du blir till sjuk för att du inte kan träna alls. Och det kanske förvärrar symptomen så att det håller i sig längre. Och då kommer du inte kunna träna på en längre period bara för att du inte kan vänta med att träna. Ironiskt nog. Sen så i min mening så är det ingen mening med att träna om du är krasslig överhuvudtaget. I så fall om du ska träna så är det väl i så fall teknikträning. För när man är sjuk så kan man ta till sig på samma sätt som om du är frisk. Och då blir det helt enkelt lite värt det. Teknikträning kan funka, men helst ingenting. Men det är upp till var och en. Nu tänker jag mig att det är dags att svara på de två frågorna jag ställde i början av videon. Så, är det farligt att träna när man är sjuk? Ja, det kan vara farligt. Och enligt mig är det inte värt det. Satsa på en återhämtning istället. Personligen vill jag inte ens gå till gymmet när jag är sjuk. För jag vet att jag inte kommer kunna ge mitt max ändå. Och då ser jag inte riktigt mening med det. Jag har gått till gymmet några gånger när jag precis i början av när jag blir sjuk. För jag tänker, ja men jag känner mig lite konstig i kroppen men det är inte farligt. Går dit och kör, försöker ge mig max. Senast jag gjorde det typ så höll jag på att däcka typ. Jag höll på att svimma när jag körde snedbänk nästan. Kände så i alla fall, så jag tar av vikterna och gick hem. Så enkelt var det med det. Hur farligt är det att träna när man är sjuk då? Risken att du får hjärtmuskelinflammation är inte jättestor. Och den oddsen att du skulle få de där kvarlevande effekterna efteråt och få hjärtsvikt är inte heller så stor. Men sen så är det väldigt onödigt att utsätta sig själv för den här risken. För att du kan ju faktiskt vara en av de personerna som får det. Och i min mening kan du bara lika gärna vara hemma och låta din kropp och sinne vila, för det behöver man när man är sjuk. Jag hoppas den här videon varit någon till nytta. Jag vet själv att det lärt mig ett och annat när jag gjorde den här videon. Så jag hoppas någon mer gjort det. Har ni gillat videon får ni lämna en like på den. Det hade hjälpt videon och kanalen väldigt mycket. För då sprids videon i YouTube-algoritmen. Och vi vet alla att det är där de riktiga cashen ligger. Nej. Men det hade verkligen uppskattats. Och jag fick ju nå 650 subs här nu. När som helst, jag bryr mig inte. Denna månad, nästa år, jag vet inte. Men det hade varit väldigt trevligt om vi kunde göra det i alla fall. Så subscribe gärna på kanalen, det hade verkligen uppskattats. Tack för att ni kollade på denna videon, vi syns i nästa video. Hej! Är du med också? Ja, okej.